Skitsamma. Del 4. Vill du verkligen inte att jag ska följa med dig? Nej, det är okej. Jag kan gå själv. Ring mig när du kommer dit, är du snäll. Ja. Hej då. Hej då. Sätt på datorn. Talangfabriken Ida Minsky. Tillåt mig gratulera, Ida. Hur känns det nu då? Det känns bra. Kan du berätta, varför tror du juryn valde ut just dig av alla hundratals sökande? Antagligen för att jag är kreativ. Ida är bara blygsam. Hon är en multitalang, hon är ung och hon har stor potential. Kan du säga, hur ser du dig själv om 5 år? Ja, hon kommer bli en stor stjärna. Men vi avslutar där så att hon kan börja arbeta i lugn och ro. Okej. Gratulerar, Ida. Tack. Kom med. Tack. Lycka till. Okej. Det är dags att gå tillbaka till klassrummen. Hej. Det här är Elias och det är Aino. Du kan följa med dem. Hej. Jag tar hand om ryggsäcken. Men jag har alla mina saker där. Du kommer få allt du behöver här. Ha så roligt nu.
Någon sorts omväg. På sätt och vis. Ska vi gå till mitt rum nu? Det här är nog ett misstag. Ska du ställa till med besvär nu? Nej, men jag kom hit för att gå i skolan. Vi ska nog träna dig. Men... Du förstår, vi ställer inga frågor här. Vi svarar bara på frågor. Hallå? Kom hit allihop. Det här är Ida. Vad är det här nu då? Du är en av oss nu. Om du sköter dig kan det gå långt. Men vad är stjärnsjuan? Theo, Jemina och dem. De tränar inte här. De är där uppe. Det är lite mer praktiskt. Att träna här nere. Oroa dig inte. Du kommer med i stjärnsjuan till slut. Du måste bara visa oss vad du kan göra här först. Le lite, tjejen. En stor applåd för Ida. Du är med oss nu. Sen kan du gå och byta om. Sök. Ida och Ila Reminski 4 maj 2000. Jag gör det själv. Tio nya juvelstölder. Sju av dem har skett precis framför ögonen på oss. Moskva, Madrid, Merima, Mombasa. Vadå? Kyoto, Kemi, Reykjavik, Moskva. Hej. Söker du efter min pojke över hela världen? Nej, vi bara planerar lite. Det är uppenbarligen ett annat fall. Jo, visst. Men vi tittar på möjligheten... Du ska ju leda sökandet efter Kasper. Ja. Men du håller på med andra saker. Vi råkar bara ha en minut över. Jag blev lovad att polisens alla resurser skulle användas i sökandet efter min pojke Kasper. Det stämmer. Men jag tycker inte det verkar som det. Nej. Vi ser allvarligt eller, på... Har du redan hittat Kasper? Nej, hur så? Har du sett en skymt av honom någonstans? Ja, ja. Jag önskar att jag hade det. Sätt igång och jobba nu. Annars? Annars... får jag inte se min kära pojke igen. Från och med nu så kommer Jarmo enbart koncentrera sig på sökandet. Jag är säker på att vi kommer hitta pojken. Vi får verkligen hoppas att han lever då. Det gör han. Jag menar, det kommer han att göra. Ida hälsar förresten. Hon hoppas verkligen att ni hittar Kasper. Det gör vi alla. Jarmo, du måste göra allt du kan. Du kan lita på oss. Vi gör allt vi kan. Tack. Är det någonting som jag borde veta om det här fallet? Nej. Kanske. Kanske. Jag känner på mig att Havela inte talar sanning. Eller att hon inte har helt ärliga motiv. Hon kanske är kriminell. Nu är det ni som hittar Kasper. Förstått? Ja. Jag menade inte att...
Hello. Hello. Vi har ett uppdrag. Och vi har en ny medlem. Mm. Idas specialkunskaper är... att ljuga, att stjäla, att klättra och att springa på tak. Du har inte respekt för någon och du bryr dig inte om någon. Du har inga nära vänner eller familj. Ta tur, Ida. Du är med likasinnade här. Dina egenskaper är uppskattade hos oss. Och du klarar dig inte utan dem. Jag trodde att jag hade kommit till ett gäng stjärnor. Det är vi också. Vår expertis är bara lite annorlunda. Vilken? Samma som din. Jag vill åka hem. Oj, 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 oj. Det vet du att du inte kan. Varför inte satsa på någonting som du vet att du kan bli riktigt bra på? Jag vill inte. Nå. I sådana fall så känner jag mig nödgad att anmäla dig till polisen. Vad tror du att Jarmo kommer att säga när jag visar honom det här materialet? Jaha. Vad måste jag göra? Det du tycker allra mest om. Stanna där bakom lådorna. Just det, bakom lådorna. Nej. Kasper. Skönt att se att du är okej. Så det här du har varit hela tiden? Du måste vara hungrig. Kom, så går vi ner och äter någonting. Det är nog ingen bra idé. Jag är bevakad. Havla kom förbi polisstationen och visade att hon vet att jag hade hjälpt Kasper. Jag har ett hungrigt barn här. Kom på någonting. Visst. Målet är juvelbutiken Diamant. Dörren öppnas klockan 9:09 och är öppen i 12 minuter. Aaron och Vilja tar sig in. Ida klättrar över taket och Capo och Rito håller vakt. Klockan 11:20 ger Vilja bytet till Ida. Ni andra återvänder hem samma väg som ni kom. Ida tar sig hem själv genom att klättra över taken. Är det uppfattat? Jag måste alltså springa på taken i mörkret alldeles själv. Oj, oj, oj. Jag har sett dig göra det förut utan problem, lilla vän. Och om jag inte hittar? Oj! Det är ingen risk för det. Aaron ska ge dig en speciallins. Genom den kan du se och höra mig hela tiden. Du kan se din egen position, trafiken nedanför, vindstyrkan och luftfuktigheten. Alla tänkbara hinder och distraktioner. Du behöver inte tänka på något. Men om du springer på Havla, så säg att du letar efter Kasper. Varför då? Om du avslöjar oss får du flytta ut ur talangfabriken och in i en ungdomsvårdsskola. Har du förstått? Sätt igång! Skjuts! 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 Skjuts!
Älskling, vill du ha den sista kakan? Ja, gärna det. Jag är orolig för Ida. Det borde du vara. Havla vet att jag var här. Vad har hon i kikan? Jag vet inte. Men hon tror att jag har stuckit härifrån nu. Det tror Ida också. Ring Ida. Det är ingen idé att ringa henne. Talangfabriken tillåter inga egna saker, bara gosedjur. Men hur ska vi få kontakt med henne då? I drömmen. Ursäkta? Jo, det här kanske låter underligt. Men Ida och jag delar på något sätt samma undermedvetna. I drömmen? Självklart. Det är där man träffas. Vad letar du efter i förrådet då? Information om Idas bror. Bror? Så hon har en bror? Varför kände vi inte till det? Han heter Illari. Det är inte säkert att hon vet om det heller. Vad är det här? Jag är ledsen att jag ställt till det för er. Det är bäst att jag går nu. Nej, självklart inte. Du ska inte gå någonstans. Det kommer inte på fråga. Vi ska ta hand om Havila tillsammans. Vad märkligt. Kasper rymde från talangfabriken och sen insisterade Ida på att åka dit. Jag saknar henne så mycket. Jag med. Så du kom inte med i stjärnsjuan? Vem tror du att du är? Kan vi inte rymma? Vad ska du med mig till? Du är ju den här stjärnan. Du lever ditt drömliv. Du är en lögnare. En tjuv. En lögnare. Hon tjuv. En lögnare. Hon tjuv. En lögnare. Hon tjuv. Då så. Kusten är klar. Fortsätt. Gjort, Ida. Jag är mycket stolt över dig. Ge mig bytet. Ida, du har överträffat mina förväntningar. Det är mycket bra gjort. Välkommen in i gänget. Ge henne vad hon förtjänar.
Ida. Hur mår de andra? Är det okej? Strunt samma. Vart ska du gå? Ida är en multibegåvning, en oslipad diamant, säger talangfabrikens Havela. God morgon. God morgon. Har du sovit gott? Ida vill inte prata med mig i drömmen. Men det kan ju vara så att hon har tränat så mycket så att hon är trött och bara behöver sova lite. Du tror väl inte på det där struntpratet? Ida är en envis flicka. Om hon vill lyckas så gör hon vad som helst för att klara det. Ida behöver träna i lugn och ro och kommer inte att synas offentligt. Vad kan det betyda? Att Havla drar upp på tiden. Kan vi inte bara utgå ifrån att Ida mår bra? Nej. Det är precis vad Havla vill. Vi måste överlista henne. Sa Ida något mer? Nej, hon sa bara att jag skulle lämna henne i fred. Och inget mer? Nej, ni sluta prata nu killar och komma ät soppa. Det är otroligt. Du ska få se. Jemina! Jag gjorde ett misstag. Försök igen! Skriv ner vad de gör. Markera om de gör några misstag och ge dem ett lämpligt straff. Nej, nej. Du måste bestämma vem sida du står på. Och igen. Nej. Allan, res dig upp. Och ni tre, räkna upp de amerikanska staterna och dess huvudstad i alfabetisk ordning. Alabama, Montgomery. Alaska, you know. Phoenix och... Och vadå? Arizona och Phoenix. Okej, fortsätt. Men jag vet ingenting om staterna. Det gör inget. Klicka här så lär du dig dem. Hej. De har slagit till igen. Men hur är det möjligt? Fråga mig inte. Jag ska tillbaka till brottsplatsen och se om jag kan hitta något. Jag kommer sen. Reine, jag hänger med dig. Vart är du på väg? Hej. Hej. Tja. Tja. Halloj. Halloj, halloj. Jarmo. Har ni hittat Kasper? Nej, inte än, men vi har ett spår. Letar ni efter den här gamla damen istället för min son Kasper? Var det något du ville? Ja visst. Det här dök upp i min privata inbox sent igår kväll. Kan du omedelbart ta reda på vilket kök min son står och leker kock i? Om du inte gör det tar jag saken i egna händer. Vad betyder det i klarspråk? Det betyder att jag vill ha hem Kasper i samma tillstånd som du vill ha hem i dig. Har jag någon anledning att tro att hon är i fara? Nej, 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 nej. Men som polis vet du ju att vad som helst kan hända. Är det här möjligt? Det är ju helt tomt. Jag vet inte. Jag kunde inte. Ida, du måste göra som du blir tillsagd. Du är en av oss. Och vi har en regel. Vi misslyckas inte. Nej. För då...
Eller vadå? Nej! Kan någon höra mig? Hjälp mig! Vad är det som händer, Ida? Vet Havla om att jag är här? Hon vill att jag skulle vara med i Stjärnsjuan. Oroa dig inte. Du ligger i träning nu. Jag vill inte vara någons fånge. Du måste glömma dina känslor nu. De tar för mycket kraft. Jag hör av mig imorgon igen. Ida. Ida. Samma. Del 4. Vill du verkligen att jag ska följa med dig? Nej, det är okej. Jag kan gå själv. Ring mig när du kommer dit, är du snäll? Ja. Hej då. Hej då. Sätt på datorn.
Minsky. Tillåt mig gratulera, Ida. Hur känns det nu då? Det känns bra. Kan du berätta, varför tror du juryn valde ut just dig av alla hundratals sökande? Antagligen för att jag är kreativ. Ida är bara blygsam. Hon är en multitalang, hon är ung och hon har stor potential. Kan du säga, hur ser du dig själv om 5 år? Ja, hon kommer bli en stor stjärna. Men vi avslutar där så att hon kan börja arbeta i lugn och ro. Okej, gratulerar Ida. Tack. Kom med. Tack. Lycka till. Okej, det är dags att gå tillbaka till klassrummen. Hej. Det här är Elias och det är Aino. Du kan följa med dem. Hej. Jag tar hand om ryggsäcken. Men jag har alla mina saker där. Du kommer få allt du behöver här. Ha så roligt nu. Någon sorts omväg. På sätt och vis. Ska vi gå till mitt rum nu? Det här är nog ett misstag. Ska du ställa till med besvär nu? Nej, men jag kom hit för att gå i skolan. Vi ska nog träna dig. Men... Du förstår, vi ställer inga frågor här. Vi svarar bara på frågor. Hallå? Kom hit allihop. Det här är Ida. Vad är det här nu då? Du är en av oss nu. Om du sköter dig kan det gå långt. Men vad är stjärnsjuan? Theo, Jemina och dem. De tränar inte här. De är där uppe. Det är lite mer praktiskt. Att träna här nere. Oroa dig inte. Du kommer med i stjärnsjuan till slut. Du måste bara visa oss vad du kan göra här först. Le lite, tjejen. En stor applåd, Frida. Du är med oss nu. Sen kan du gå och byta om. Sök. Ida och Hilary Minsky 4 maj 2000. Jag gör det själv. T.
10 nya juvelstölder. 7 av dem har skett precis framför ögonen på oss. Moskva, Madrid, Merima, Mombasa. Vadå? Kyoto, Kemi, Reykjavik, Moskva. Hej. Söker du efter min pojke över hela världen? Nej, vi bara planerar lite. Det är uppenbarligen ett annat fall. Jo, visst. Men vi tittar på möjligheten... Du ska ju leda sökandet efter Kasper. Ja. Men du håller på med andra saker. Vi råkar bara ha en minut över. Jag blev lovad att polisens alla resurser skulle användas i sökandet efter min pojke Kasper. Det stämmer. Men jag tycker inte det verkar som det. Nej. Vi ser allvarligt eller, på... Har du redan hittat Kasper? Nej, hur så? Har du sett en skymt av honom någonstans? Ja, ja. Jag önskar att jag hade det. Sätt igång och jobba nu. Annars? Annars får jag inte se min kära pojke igen. Från och med nu så kommer Jarmo enbart koncentrera sig på sökandet. Jag är säker på att vi kommer hitta pojken. Vi får verkligen hoppas att han lever då. Det gör han. Jag menar, det kommer han att göra. Ida hälsar förresten. Hon hoppas verkligen att ni hittar Kasper. Det gör vi alla. Jarmo, du måste göra allt du kan. Du kan lita på oss. Vi gör allt vi kan. Tack. Är det någonting som jag borde veta om det här fallet? Nej. Kanske. Kanske. Jag känner på mig att Havela inte talar sanning. Eller att hon inte har helt ärliga motiv. Hon kanske är kriminell. Nu är det ni som hittar Kasper. Förstått? Ja. Jag menade inte att... Hello! Hello! Vi har ett uppdrag. Och vi har en ny medlem. Idas specialkunskaper är... att ljuga. Att stjäla. Att klättra. Och att springa på tak. Du har inte respekt för någon. Och du bryr dig inte om någon. Du har inga nära vänner eller familj. Ta tur, Ida. Du är med likasinnade här. Dina egenskaper är uppskattade hos oss. Och du klarar dig inte utan dem. Jag trodde att jag hade kommit till en stjärnor. Det är vi också. Vår expertis är bara lite annorlunda. Vilken? Samma som din. Jag vill åka hem. Oj. Det vet du att du inte kan. Varför inte satsa på någonting som du vet att du kan bli riktigt bra på? Jag vill inte. Nå. I sådana fall så känner jag mig nödgad att anmäla dig till polisen. Vad tror du att Jarmo kommer att säga när jag visar honom det här materialet? Jaha. Vad måste jag göra? Det du tycker allra mest om. Stanna där bakom lådorna! Just det, bakom lådorna! Nej! Kasper! Skönt att se att du är okej.
Så det här du har varit hela tiden? Du måste vara hungrig. Kom, så går vi ner och äter någonting. Det är nog ingen bra idé. Jag är bevakad. Havla kom förbi polisstationen och visade att hon vet att jag hade hjälpt Kasper. Vi har ett hungrigt barn här. Kom på någonting. Visst. Målet är juvelbutiken Diamant. Dörren öppnas 9:09 och är öppen i 12 minuter. Aron och Vilja tar sig in. Ida klättrar över taket och Capo och Rito håller vakt. 11:20 ger Vilja bytet till Ida. Ni andra återvänder hem samma väg som ni kom. Ida tar sig hem själv genom att klättra över taken. Är det uppfattat? Jag måste alltså springa på taken i mörkret alldeles själv. Oj, oj, oj. Jag har sett dig göra det förut utan problem, lilla vän. Och om jag inte hittar? Oj! Det är ingen risk för det. Aron ska ge dig en speciallins. Genom den kan du se och höra mig hela tiden. Du kan se din egen position, trafiken nedanför, vindstyrkan och luftfuktigheten. Alla tänkbara hinder och distraktioner. Du behöver inte tänka på något. Men om du springer på Havla, så säg att du letar efter Kasper. Varför då? Om du avslöjar oss får du flytta ut ur talangfabriken och in i en ungdomsvårdsskola. Har du förstått? Sätt igång! Skjuts! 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 Älskling, vill du ha den sista kakan? Ja, gärna det. Jag är orolig för Ida. Det borde du vara. Havla vet att jag var här. Vad har hon i kikan? Jag vet inte. Men hon tror att jag har stuckit härifrån nu. Det tror Ida också. Ring Ida. Det är ingen idé att ringa henne. Talangfabriken tillåter inga egna saker, bara gosedjur. Men hur ska vi få kontakt med henne då? I drömmen. Ursäkta? Jo, det här kanske låter underligt. Men Ida och jag delar på något sätt samma undermedvetna. I drömmen? Självklart. Det är där man träffas. Vad letar du efter i förrådet då? Information om Idas bror. Bror? Så hon har en bror? Varför kände vi inte till det? Han heter Ilari. Det är inte säkert att hon vet om det heller. Vad är det här? Jag är ledsen att jag ställt till det för er. Det är bäst att jag går nu. Nej, självklart inte. Du ska inte gå någonstans. Det kommer inte på fråga. Vi ska ta hand om Havla tillsammans. Vad märkligt. Kasper rymde från talangfabriken och sen insisterar Ida på att åka dit. Jag saknar henne så mycket. Jag med. Thank you.
Ida, vänta lite. Stanna. Det står en polis ett kvarter bort. Så du kom inte med i stjärnsjuan? Vem tror du att du är? Kan vi inte rymma? Vad ska du med mig till? Du är ju den här stjärnan. Du lever ditt drömliv. Du är en lögnare. En tjuv. En lögnare. Hon tjuv. Hon lögnare. Hon tjuv. Hon lögnare. Hon tjuv. Nåså. Kusten är klar. Fortsätt. Gjort, Ida. Jag är mycket stolt över dig. Oh, ge mig bytet. Ida, du har överträffat mina förväntningar. Det är mycket bra gjort. Välkommen in i gänget. Ge henne vad hon förtjänar. Ida. Hur mår de andra? Är det okej? Strunt samma. Vart ska du gå? Ida är en multibegåvning, en oslipad diamant, säger talangfabrikens Havela. God morgon. God morgon. Har du sovit gott? Ida vill inte prata med mig i drömmen. Men det kan ju vara så att hon har tränat så mycket så att hon är trött och bara behöver sova lite. Du tror väl inte på det där struntpratet? Ida är en envis flicka. Om hon vill lyckas så gör hon vad som helst för att klara det. Ida behöver träna i lugn och ro och kommer inte att synas offentligt. Vad kan det betyda? Att Havla drar upp på tiden. Kan vi inte bara utgå ifrån att Ida mår bra? Nej. Det är precis vad Havla vill. Vi måste överlista henne. Så är Ida något mer? Nej, hon sa bara att jag skulle lämna henne i fred. Och inget mer? Nej, hörni, sluta prata nu killar och komma och ät soppa. Det är otroligt. Du ska få se. Jemina! Vi gjorde ett misstag. Försök igen! Skriv ner vad de gör. Markera om de gör några misstag och ge dem ett lämpligt straff. Nej, nej. Du måste bestämma vem sida du står på. Och igen. Nej. Allan, res dig upp. Och ni tre, räkna upp de amerikanska staterna och dess huvudstad i alfabetisk ordning. Alabama, Montgomery. Alaska, you know. Phoenix och... Och vadå? Arizona och Phoenix. Okej, fortsätt. Men jag vet ingenting om staterna. Det gör inget. Klicka här, så lär du dig dem. Hej, de har slagit till igen. Men hur är det möjligt? Fråga mig inte. Jag ska tillbaka till brottsplatsen och se om jag kan hitta något. Jag kommer sen. Daine, jag hänger med dig. Vart är du på väg? Hej. Hej. Tja. Tja. Halloj. Halloj, halloj. Jarmo.
Har ni hittat Kasper? Nej, inte än, men vi har ett spår. Letar ni efter den här gamla damen istället för min son Kasper? Var det något du ville? Ja, visst. Det här dök upp i min privata inbox sent igår kväll. Kan du omedelbart ta reda på vilket kök min son står och leker kock i? Om du inte gör det tar jag saken i egna händer. Vad betyder det i klarspråk? Det betyder att jag vill ha hem Kasper i samma tillstånd som du vill ha hem i dig. Har jag någon anledning att tro att hon är i fara? Nej, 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 nej. Men som polis vet du ju att vad som helst kan hända. Är det här möjligt? Det är ju helt tomt. Jag vet inte. Jag kunde inte. Ida, du måste göra som du blir tillsagd. Du är en av oss. Och vi har en regel. Vi misslyckas inte. Nej. För då... Eller vadå? Nej! Kan någon höra mig? Hjälp mig! Vad är det som händer, Ida? Vet Havla om att jag är här? Hon vill att jag skulle vara med i stjärnsjuan. Oroa dig inte. Du ligger i träning nu. Jag vill inte vara någons fånge. Du måste glömma dina känslor nu. De tar för mycket kraft. Jag hör av mig imorgon igen. Ida. Hjälp mig.